Nu är barnpsykolog Martin Foster tillbaka för att svara på era frågor om vad man ska göra när barnen har tråkigt. Och oj, vad mycket frågor. Det har liksom dundrat in frågor, så det här är verkligen någonting som engagerar. Vi kör på direkt här. Vi har en 8-årig tjej som är i stort behov av att använda sin hjärna för att hålla sig nöjd och lugn. Det räcker inte med att bada och spela fotboll för henne. Hon är som en border collie. Hon behöver aktivera huvudet för att vara tillfreds. Har du några tips på bra aktiviteter eftersom det är så svårt att motivera henne när hon inte är omgiven av en hel skolklass? Ja, jag kan säga så här. Nästan alla de här frågorna som kommit in så har jag ett generellt svar att ge. Och det är att man ofta lägger lite för mycket krut på frågan om vad ska vi göra och lite för lite fokus på med vem ska vi göra det. Det är ju det här, vad är speciellt på sommaren? Jo, det är att kompisarna försvinner. Hon har svårt att hitta på något när klassen är borta, när alla andra kompisar är borta. Så att fundera som förälder på vilka vänner har vi i vårt nätverk? Vilka andra familjer umgås med? Vilka i släkten finns det? Där det finns tillgång till andra barn som den här tjejen brukar ha kul med. Planera saker med dem. Försök hitta på saker med dem. Det är viktigare än att komma på just den och den och den aktiviteten. Det skulle jag säga. Och när det gäller ändå, om vi ska gå in på vad kan man hitta på med en sån här tjej som behöver mycket stimulans. Kolla in liksom den lokala webben. Vad händer? Jag var nyligen i Rättvik och semestra. En sån liten ort som Rättvik. Vad händer i Rättvik? Massa grejer händer i Rättvik. Biblioteket har aktiviteter varje dag, kanske inte varje dag, men där det händer saker som man kan göra. Gå igenom det här tillsammans med tjejen. Titta på det här kalendariet. Vad händer? Ser du någonting här som du tycker verkar roligt? Och gör det tillsammans så hon blir delaktig. Det är mitt tips. Nästa fråga. Det är en person som har en son som är 6 år som precis har fått en lilla syster som är 1 månad och han har blivit trotsig och svartsjuk och får inte riktigt sina behov tillgodosedda. Hur ska man göra för att hantera det när man har en liten bebis? Ja, det kan ju vara extra tufft under sommaren, för då kan det vara så att en förälder jobbar. Jag utgår från att det här är ett problem då när man är själv som förälder. Annars kan man ju dela upp sig. Men när man själv som förälder och ska dels ta hand om ett litet barn och en 6-åring, ja, egentligen samma sak igen. Försök att dra in andra. Hitta på saker tillsammans med andra. Där det kanske finns andra vuxna som kan vara med. Tillgång till kompisar och så. Kan man den här sonen åka iväg och vara hos mormor och morfar, farmor och farfar, sova över. Alltså planera in sådana saker så man bryter upp sommaren så att det inte bara blir hemmatid med bebisen. Men en annan viktig sak här tror jag kan vara att ha ett samtal med den här sonen och förklara att nu har lilla syster kommit. Mm. Den här sommaren blir lite annorlunda. Ska vi hjälpas åt att försöka hitta på hur vi kan göra den här sommaren så bra som möjligt? Nu måste vi komma på grejer, kan du hjälpa oss, som vi kan göra där lilla syster är med? Där man kan ha med en barnvagn. Du, nästa vecka ska vi prata mer om det här med skärmtid och så. Men här har vi ändå en fråga som vi ändå kan ta med här. Min dotter är 14 år. Hon vill inte göra något med mig. Ligger i sitt rum och tittar på film på iPaden och spelar spel på mobilen. Går bara ut för mat och toabesök. Ska jag bara låta henne vara? Ja. Kort och koncist. Ja, i princip alltså. Om det är en 14-åring som vill vara i fred så är det ganska lönlöst som förälder att ständigt stå där och pocka på med förslag. Men var går gränsen då? Jag har en 11-åring. Ja, precis. Ja, det kan vara samma sak. Då börjar man komma in i tonåren. Nej, men så här. Ja, man ska låta henne vara i fred, men man ska inte stänga sin egen dörr. Mm. Så det gäller att liksom inte bli sur som förälder där och tänka skyldig själv då. Ja. Håll dörren öppen. När hon ändå gläntar på sin dörr och säger ja, tråkigt eller vad kan vi göra nu? Var öppen för förslag. Var lyhörd. Kolla med henne. Vad vill hon ändå göra? Återigen, gör någonting tillsammans med andra där det finns andra 14-åringar. Öppna fönstret, släpp in lite sol. Tack Martin för att du var med. Du är med nästa vecka också. Då ska vi prata mer om det här om skärmtid som ju är en sån här fråga som vi alla dras med hela tiden. Ja, och det kommer jättemycket frågor om det redan. Ja.